där. Kan han ta sin tid så? Ja, den här sitter. Det är godnatt. Godnatt här, ja. Ska vi se. Ole krigar på. Jag tror han är ute där. Ja, han svimmat. Klappar inte. Vi har en vinst på submission första ronden. Wow. The beast from the east. Ja, verkligen.